Per och David handlar mat. Per och David ska laga pannkakor till middag. Men kylskåpet är tomt. Per och David måste handla. De skriver en lista på det de behöver. De behöver handla mjölk, ägg, smör, mjöl och salt. Sedan behöver de sylt och grädde att äta till. Per och David går till affären. De tar en röd kundkorg. De plockar mjölk, smör och grädde i mejeridisken. Ägg, mjöl och salt hittar de snabbt på hyllorna. Men de får leta efter sylten. Till slut frågar Per en expedit. Ja, andra hyllan till vänster, svarar expediten. Där finns sylten. David får välja. Han väljer jordgubbssylt. Per och David går till kassan. De lägger alla varor på bandet. Expediten. Någonting annat? Per. Nej, tack. Expediten. Det blir 143 kronor. David. Tack så mycket. Expediten ler mot David. Per betalar och packar maten i en papperspåse. Per, nu går vi hem och lagar pannkakor.